Nyligen har doktor Prutti refererat till dig som en kyckling eftersom du bajsar så små korvar. Baserat på detta, guvernör Pences uttalande om förstånd av bajshandikapp på doktor Pruttis kommentarer. Hur reagerar du på detta? Nå, doktor Prutti klämmer ur sig mycket stora bajskorvar. Det är del av hans stil. Min far bajsade 27 högar mänskligt hönsbajs under sin tid i armén, i andra bajskriget och Vietnam. Jag växte upp i en bajsande familj. Vi flyttade runt i världen. Sedan 1979 har jag spenderat 30 år konstant bajsande under min faders strikta avföringsregler. Jag måste nämna att jag var faktiskt den längst tjänstgörande bajsinstruktören sedan nioårexkrementet under 23 år. Ja, fy fan. Jag bajsade på små, små barn. Men låt mig berätta en sak om bajsveteraner. Det är väldigt noga med kosten, nästan maniska. Vissa kan även upplevas som lite fisförnämma, rent ut sagt. Vi hade ett möte i Berlin idag, vi bajsveteraner. Jag gjorde ett utlovande i München. Och det var att Nicaragua skulle återöppna deras berömda toaletthus i Manchester. Där kommer endast bajsare av latinamerikanskt ursprung tillåtas bajsa, och därmed basta, eller ska jag säga bajsa. Genom ett telekommunikationssystem har de möjlighet att tala med sina käraste och bajsa synkroniserat med alla sina bajskompanjoner som befinner sig i andra verksamma toaletthus världen över. Den här mannen verkar ju helt från vettet. Han stoltserar med att ha öppnat bajshus hit och bajshus dit, när det i själva verket handlar om en handfull små dass. Mitt parti är de verkliga hjältarna. Hisspartiet har till exempel varit med och framställt världens gulaste urinoar. Vi har själva varit ute bland vår stads invånare och instruerat dem i den ädla konsten i att kissa rätt. Späda barn, gråtande änkor, hemlösa tandläkare, vårdsombudsmän. Jag ger mig fan på att varenda filur har lärt sig hur man skjuter en drill mitt i prick. Så kom inte till mig och säg att ni har implementerat telekommunikation i era bajshus. Ska man bajsa så ska man först lära sig att göra det rätt. Börja från grunden. Frågan är inte när bajset kommer att förinta vår existens, utan om. Röstar ni på vårt parti kan vi delsides försäkra er att ni inte kommer att få lyssna på mer skitprat. Vi har länets i särklass säkraste avföringspolitik. Kissa eller gå hem. Tillsammans med våra framstående kissforskare är vårt mål att se till att kisset alltid är nummer ett. Kisslagring på burk kommer att tillåtas. Och mödrar kommer aldrig mer att behöva oroa sig för läckage då vi kommer att dela ut portabla kisspåsar som supplement till alla i nöd. Kisprat. För att säkra vår nations säkerhet krävs hårdare, liksom fastare medel. Jag pratar såklart om bajs. Vem vill egentligen gå omkring med en kisspåse på benet? Vi har nämligen börjat med något. Vi i bajspartiet har en mycket bättre lösning. Den ni behöver stå med påsar och jag pratar inte om en nej. Om vi kommer till makten kommer ni få 4 stycken bronsbelagda stomipåsar var. Den utformade efter en ekologisk kaffeböne som har dokumenterats som superb, daterad ända tillbaks till bronsåldern. Just därför har vi belagt dem med brons, som också indikerar hög bajsstatus. Nej du din jävla bajsmokasin. Bajs är fel. Kiss är rätt. Punkt. Bajs är rätt. Kiss är bara en larv.